Hej och välkommen till OS-peppen. Idag har vi en OS-debutant på Zoom-mötet som inte är debutant i stora mästerskap men däremot på OS. Vem är det vi pratar med? Sara Junevik. Sara Junevik, ja. Hur glad och överraskad, eller en av de två, blev du när du blev OS-klar? Båda två. Verkligen. Jätteglad att det äntligen kom ut och att man kunde andas ut lite. Man har ju gått och varit lite smånervös över beskedet ett tag. Hade du, hur kände du inför det? Trodde du att du skulle komma med? Ja, efter EM så har jag gått in med inställningen att jag kommer åka för att liksom, ja, kunna fokusera bättre på träningen och ställa in sig rent mentalt att man ska åka än att gå runt och inte veta. Så då bestämde jag mig i mitt huvud att jag skulle åka. Så jag var ju beredd på att bli jättebesviken om beskedet skulle vara tvärtom också. Mm. Du har varit med på ungdoms-OS, junior-VM, EM, EJM, massa olika tävlingar internationellt. Hur annorlunda tror du att ett OS kommer att vara, även om det är ett lite annorlunda OS? Jag tror att det kommer bara vara liksom storleken och allt runt omkring med alla andra idrottare, processen när du är där och det är liksom, ja, jag har ju ungdoms-OS tror jag liksom, jag tror de går lite mer hand i hand. Tacksam att vara med på det, men annars så blir det ju så mycket större när alla idrottare är på samma ställe. Du kommer ju från Dalarna. Mm. Det finns andra simmerskor från Dalarna som har lyckats väldigt väl på internationella tävlingar. Och det finns också, och då pratar jag Jenny Johansson till exempel. Och det finns också en bakgrund i hur man tränar. Om man jämför er två, att ni är inte riktigt så här cut from the same block as everyone else. Att man tränar mycket och mycket simning, utan lite annorlunda. Är det något speciellt i vattnet i Dalarna eller? Jag vet inte säkert så. Att det inte finns samma simmarkultur som det gör ner mot Skåne eller här i Stockholm. Så det kan jag säkert tro att det gör. Mm. Och hur har du utvecklat din träning nu? Är det mer att du tränar som normala inom citat andra simmare, eller kör du fortfarande lite din grej och den funkar för dig? Lite blandat. Vi har definitivt gått upp mycket i volym, vilket har visat att det funkar väldigt bra. Vi har haft en långsam stegring hela tiden så att det inte ska påverka med skador och så. Men nu börjar det likna mer en normal träningsdos. Och jag tycker det är väldigt kul. Det har varit en bra plan att inte börja med det för tidigt, utan man får bygga på träningen medan man blir äldre och äldre. Och så man tycker det är kul hela tiden. Mm. Och just fjäril mot frisim, du har ju liksom rönt störst framgångar individuellt på fjäril och vunnit JVM, var det JVM-guld eller JVM-silver eller ungdoms-OS-guld eller silver, en av de två i alla fall. Exakt, ja. Ja, precis. Ungdoms-OS-guld, ja. Och JVM-silver, just det. Exakt. Och nu kommer du simma 100 frisim. Hur mycket kommer du att behöva, eller ändrar du på ditt upplägg och träning och fokus med 50 fjäril eller 100 fjäril mot 100 frisim? Träningsmässigt så har vi lagt in mycket mer frisim i träningen, bara med vetskapen att det här laget existerar och fjärdeplatsen är möjlig att ta. Så att vi har mixat lite fjärilfrisim på träningen här ett tag nu, vilket har varit skönt för att underlätta att fjäril blir rätt massigt att köra väldigt mycket av. Så det var en bra komplement att lägga över frisimmet lite. Men annars så kommer det vara att det är så mycket som jag känner att jag är nybörjare på frisimmet. Timing, andningar, alltså rytmen i simningen som jag har så mycket som jag kan förbättra, vilket känns som att man har mycket att ta på, och det känns skönt att veta än på fjärde att man kanske börjar känna att man är lite mer, ja, vad ska jag gå vidare på liksom. Ja, jag fattar. Och OS nu då i Tokyo, vad ska du ha gjort för att känna att när du åker hem att men nu är jag nöjd? Jag känner att jag gärna gör tiden från lagkappen på EM igen. Alltså 54-3. Jag hoppas att jag kan ta fram den liksom, typen av simning och den aggressiva simning som jag hade där. Alltså fram den igen och visa att jag
kan göra det igen och att det liksom, ja, uttagningen var rätt från C-förbundet och SOKs sida. Om du inte fokuserar på ditt lopp utan väljer något annat som du vill kolla på som turist, simmarturist, vilket simlopp eller vilka känner du att de här får jag absolut inte missa, de är mest spännande? Jag känner ju båda 50 frisning för både herrar och damer är väldigt häftigt i och med att det kan hända så mycket på en 50 och det går så himla snabbt. Sen jag vet inte, 104 för liksom min egna del, se vart man ska, vad man liksom strävar mot i framtiden och lite vilka namn och vart man ska liksom kolla. Det tror jag är de lopp jag känner liksom, ja, ligger mig varmt på hjärtat. Om man väljer det nu och tittar då lite framåt mot 2024 som vi bara är 3 år bort. Om det här och nu måste välja, fokuserar du på att simma fort på 100 fjäril eller på 100 frisim eller 50 fritt? Eller vad känner du nu att det här är min grej 2024? Jag börjar känna att frisimmet börjar släppa rätt mycket. Men samtidigt så känner jag också att fjärilet börjar komma tillbaka mer och mer. Så jag kommer tro att det blir en kombination mellan 100 frisim och 100 fjäril. Och när du tittar på, när du ser tillbaks på ungdoms-OS och JVM och EJM och allting, vad är ditt starkaste simminne från de mästerskapen? Garanterat från ungdoms-OS när jag stod på pallen och får höra nationalsången. Det var overkligt. Jag kände där och då att man fattar inte riktigt grejen, men när man ser tillbaka så inser man ju liksom, det där var ganska stort. Men sen så är det liksom överlag med juniortid, bara gängen som åkte med, alltså överlag att hänga på hotellen, bussresorna, alla förläger, alltså det är så rolig tid verkligen att få ett bra gäng som man umgås med mycket. Att OS nu blir ingen publik, det blir annorlunda, det blir framflyttat 1 år. Just den här flytten från 2020 till 2021, för din del, hur har det påverkat dig? Är det bra, dåligt eller är det, spelar ingen roll? Det var jättebra för min fördel. Förra året så kände jag var inte alls där jag ville vara i. Så att, jag kände att jag inte hade kommit in i träningen än. Och så därför kände jag att det var skönt att få 1 år till, att verkligen etablera en liksom bra träningsgrund innan man skulle verkligen visa upp sig på riktigt. Nu åker ni från Sverige till Japan, föreläger och sen OS. Är det något speciellt som du känner att det här får jag inte glömma att ta med mig från Sverige för att ha en trygghet i där borta? Om det är knäckebröd eller turstrumporna eller vad det nu kan vara. Oj, vi har blivit rätt mycket nu när vi är på läger när man ska mot sitt inlås. Så mycket sällskapsspel har vi börjat spela i gänget som åker. Så att, några sällskapsspel för att inte tappa bort, eller ja, för att kunna fördriva tiden på ett bra sätt. Annars är det väl, ja, kanske iPaden för att kunna kolla serier. Mest liksom många tidsfördrivsgrejer. Vem är sämst förlorare på sällskapsspelen? Sara, garanterat. Ja, skulle hon hålla med om det själv också, eller? Ja, ja. Jo, hon skulle nog kunna säga det. Ja. Det beror på lite vad man spelar, tror jag också. Det är sant. Det är skillnad också på dålig förlorare och dålig vinnare. Dålig förlorare kan jo, vara exakt. Dålig vinnare, ja. Det är inte bra. Nej, precis. Nej. Och du nämnde det här, iPaden. Vilken serie är det som du laddar med, eller musik som du känner, det här kommer jag i form av? Har du någon speciell? Musik, det brukar vara lite tuffare musik. Jay-Z, Kanye West, lite sånt som man får lite mer temperament av, eller man blir lite småarg innan. Annars så serier, jag brukar bara använda serier för att slappna av och kolla på någonting som är rätt, ja, avslappnat att kolla på. Har du några speciella rutiner dagarna innan ett mästerskap, att du måste simma exakt de här simpassen och du måste göra den typen av styrkeövning eller dryland, eller tar du det mer som det kommer och känslor? Nej, alltså nu senast har det verkligen varit mycket mer känsla i och med att man inte liksom vet hur träningen har anpassat sig, eller man går lite dag för dag. Jag brukar känna att jag vill
hålla rätt mycket vila, inte simma alldeles för mycket, men få bra känsla i vattnet i alla fall. Om man följer dig och Sara på sociala medier så ser man att innan mästerskap, i alla fall nu, så är det viktigt att göra sig fin i håret och fixa nya badbyxor. Stämmer det? Exakt. Ja, jo, definitivt så är det. Ja. Det är mycket utåt som ska se bra ut också. Okej, sociala medier är inte hela sanningen. Nej, nej, det är det ju inte. Verkligen inte. Och utrustningsmässigt, när det är viktiga tävlingar, har du alltid nya glasögon, ny badmössa, ny baddräkt, eller återanvänder du sånt som har liksom givit dig tur innan? Lite till och från beroende på hur slitna grejerna blir. Men oftast är det ny baddräkt i alla fall. Ja. Sen går jag ju tillbaka till mina... Alltså jag har haft samma modell på glasögon och sånt i, jag vet inte hur länge. Så det är en trygghet att få ta på sig dem i alla fall, om man vet vad man har för grejer så. För att få dig att öva lite på tävling så har jag ett par olika frågor. Okay. Som det, i alla fall på 4 av 5 så finns det rätt och fel. Den första finns egentligen inte rätt och fel, bara för att få det att må lite bra i början. Okej, okay, bra. Så, den första frågan är helt enkelt. Om du måste välja, vad äter du helst? Äter du helst pizza eller sushi? Pizza. Skulle jag säga. Det lär ju kanske ändå finnas i Japan någonstans. Jo, exakt. Ja. Nästa fråga då är kopplad lite till om du har koll på bilar eller inte. Vilken av de här bilarna kommer från Japan? Är det Lexus eller Kia? Oj, jag skulle vilja säga Lexus. Då säger du rätt. Ah, vilken tur då. Grattis. Ja, nej, inte tur, skicklighet. Nej, ja, precis. Ja. Om man är väluppfostrad, vilket du är, så är det viktigt att kunna säga tack. Hur säger man det på japanska? Oj, det har jag ingen aning om. Arigato. Arigato, ja, det kände jag igen. Ja, precis. Det är bra att ha med sig. Det kan man aldrig säga för ofta, så det är bara att köra på det. Nej. Ja. Sen har vi en fråga som är, ja, men den är ganska svår, tror jag. OS har gått i Tokyo en gång tidigare. Ja. På 60-talet. Mm. När gick det i Tokyo? Alltså jag är jättedålig på historia och allting med simning och vad det än är. Det fanns 60. Det 60, 64 eller 68 är ju alternativen. 64. Bra! Yes! Ja, alltså jag säger ju inte att du har tur, men lite. Nej, ja. Då har vi, den sista av de här quizfrågorna är egentligen den viktigaste. Och det är en musikfråga. Okej. Så jag kommer spela upp en låt här som heter Tokyo. Och sen ska du säga vem det är som sjunger den. Okej. Då trycker vi på play nu. Är det Carola? Jajamän, det är Carola. Ja! Ja. Bra jobbat. Ja, tack. Bra. Bra, det var inte så farligt, va? Nej, det var Nej. Inte. Farligare än så här blir det inte på OS heller. Du, Nej, precis. Har du någon hälsning till svenska folket? Tack i förväg för att ni kommer att sitta och kolla och heja. Det betyder extra mycket nu när vi inte kan ha några på plats. Så det kommer man ha med sig hela tiden. Bra. Tack så jättemycket, Sara. Och hoppas att du kanske till och med, man ska inte vara överambitiös, men det vore skönt att se 53 någonting i lagkappen. Ja, jo, jag tycker också det. Jag är lite bättre skulle jag kunna se. Ja. Det vore ju 53 någonting, det är ju snabbt alltså. Ja, det är det. Det hade varit sjukt. Bra, tack så jättemycket. Lycka till. Tack så jättemycket.